Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Och Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Håkan, vi har precis sett Färjestad här två dagar spela. Vad säger du? Nej, jag tycker det är två bra matcher att få i kroppen. Frölunda igår var ju intensivt som bara den. Och idag var det lite kanske mer allmän hockey så att säga. Men Norge har ju ett väldigt bra lag med väldigt mycket bra spetsar. Så jag tycker vårt lag uppträder på ett bra sätt. Skönt att få göra lite mål och framförallt att vinna. Och vad säger du? Du kom ju in som sportchef. Du har ju varit väldigt nära hela tiden här. Och det här bygget du har satt i vattnet här då, i våras, det är svårare nu än det har varit förut. Ja, det är ju mer komplicerat givetvis. Men det är positivt att vi har en backlinje som är väldigt, väldigt stark sen, som är kvar i princip helt och hållet sen i fjol. Tillägg med Anton Grundel givetvis, va. Det är på forwardsidan vi vill se några som kliver fram. Vi har några nya där som vi tycker borde kunna hjälpa till jättebra. Så att, nej, ge oss lite tid där bara, så tror jag att vi kan få se riktigt bra ut. Jag är positivt överraskad på några som redan är så pass bra. Rynu visar ju gryende form. Marcus Nilsson vill jag ge ett extra plus för. Ni gick ju på semester här och det kändes som ni var oerhört tunna på forwardsidan då. Men sen började det hända grejer. Ja, det tycker jag absolut, och framförallt här vi har ju Gulasch som inte spelar de här matcherna som dyker upp lite senare. Tim Stapleton kommer att vara en positiv addition så att säga, så att jag är hoppfull verkligen. Ledin Jantin var med och gick på is i Stockholm starten där då. Anders Eriksson också på tryout. Ja, jag tyckte vi behövde bredda på lite grann, framförallt i den hårda träningen inledningsvis. Och där var ju Ledin och Jämtin väldigt välkomna. Så får vi se vad som händer med dem. Anders är här och han gör också ett gott intryck. Så jag tycker det är bra nu att vi har lite valmöjligheter, vad som eventuellt ska kunna hända. Det var två bra spelartyper att få in det här, så det triggade, det höjde kvaliteten på träningen lite. Ja, och inte bara på isen utan även utanför i omklädningsrummet. När Ledin var med, han var först där hela tiden på träningarna och visade de yngre att vad bara behöver göras för att jag ska bli bättre. Och, ja, det tycker jag var bra. Och Jämtin, han har ju en väldigt bra inställning till saker och ting också. Så det är speciellt för våra yngre så var det bra. Högt tempo hela tiden. Vad långt fram ligger du i processen när det gäller beslut runt det här? Ja, jag vet inte om man ens kan tidsätta processer om att bestämma sig, utan nej, jag tycker att man får ta en dag i taget och se lite grann vad som händer. Och det är väl det som är lite grejen också, på att man vill visa upp sig på träning hela tiden, att har man ett kontrakt, ja, då behöver man ju bevaka det och se till att man verkligen är, ja, man är helt enkelt där i form och vill visa att man vill bli bättre hela tiden. Har man ingen så spelar man väl kanske för att få ett, och kan man inte få ett i Färjestad så kanske man kan få ett någon annanstans. Jämför med förra året, titta på målvaktssidan, är det Stefan Sten här som konkurrerar med Haugen. Lite grann blev väl Haugen tvåa där i slutspelet ett tag, men vad tänker du där? Nej, men alltså, jag tror att det är två väldigt utvecklingsbara målvakter. Haugen har ju en ganska stor erfarenhet av framförallt internationellt spel, men har ju ändå inte riktigt spelat i SHL. Och han hade ett år som han kanske lärde sig väldigt mycket av i fjol. Vi ser ju fram emot att han kommer att växa väldigt mycket. Stefan är ju en sunne pojk som jag tycker har gjort det bra de här senaste åren, både i Skellefteå och Växjö. Så jag tycker det är gryende form på båda. Sen klart att sen önskar man väl alltid att en kliver fram och blir riktigt, riktigt bra. Sen får det vara vilken som av dem, bara någon gör det. Så att, och sen den andra supportar på ett bra sätt. Så, men det finns en potential i båda. Backstilan ser ju kanske ut i toppklass i elitserien här då, men det är några av spelarna som inte fick ut det där förra året, den kvaliteten som det står på ryggen på tröjan. Nej, det var ju hackigt, vet du. Jag menar, Wikstrand fick ju inte ens vara med de första 4-5 månaderna ungefär, va? Då blir ju liksom lite processen i gruppen lite konstig också. Kommer han inte? Och vi trodde ju ett tag att ja, det löser sig i oktober redan, men det visade att det gjorde ju inte, va? Lite skador, Holus missade ganska mycket matcher. Skogs var borta, Tolle var lite avstängd och lite skadad. Det var lite hackigt, så kan vi få behålla dem friska och på banan så att säga, då tror jag att det kan se riktigt bra ut på backsidan. Forwardsidan då, fortfarande lite öppen.
Ja, men så är det ju, men jag tycker att det finns återigen där också en potential. Och sen vill vi att några ska växa ut från förra året, och som jag sa, några tillägg här. Framförallt kanske då med Stapleton när han kommer, vad han kan göra i SHL. Så den som gör mig glad och som kommer att vara oerhört roligt att följa, det är ju Marcus Nilsson. Man ger honom ytor då, det är ju andra varvet för honom. Upp i AIK lyckas inte, kom tillbaka alla dem i Bofors. Hur ser du på det? Han är ju liten, men det syns ju att han har skillsen. Nej, men det där är ju så, jag brukar säga det. Kommer man till en ny nivå, då ska man ju ha lite flyt också. Passa in och få spela med rätt spelare och få lite flyt i början. Och det är ju det vi önskar, att han kan känna nu att fast den här kan jag göra skillnad. Och känner han det och så får lite flyt, så då kan det ju bli en riktigt, riktigt bra spelare. Spelet idag i SHL handlar ju inte om att vara bara 1,95 och väga 100 kilo, utan det har blivit mycket, mycket intensivare spel, så att hans spelstil borde passa. Sen är han, tycker jag, en väldigt, väldigt smart spelare, och det underlättar ju också. Bokel och Lennartsson är vi klara här i Strömstad, Färjestad, och nu börjar vi prata Champions Hockey League här då. Det är ju din djungel lite grann vi pratar om då. Ja, jag ser fram emot, det är ju tredje säsongen nu som vi står inför, och Färjestad har en spännande resa nästa vecka till Krakow och sedermera Sparta Prag. Och ska bli roligt att följa, att turneringen växer undan för undan, och som sagt tredje året nu, och jag börjar se att det här kommer att växa och alla klubbar tar det på största allvar, och det känns riktigt bra tycker jag. Jag träffade dig här igår och sa, jag har varit nere där nere nu i Mellaneuropa, jag har lite nyheter, kan du komma med lite nyheter då inför året? Ja, det är väl inte så mycket i år kanske, men det är väl allmänt känt nu att vi går in i ett nytt format nästa säsong. I år har vi ju 48 lag för tredje säsongen, där ägarklubbarna har sin spelrätt. Sen år 4 då, efter den här säsongen, så blir det sportslig kvalificering, och vi drar ner det till 32, ett mycket tuffare format, och vi tror liksom att då kommer det att lyfta riktigt, riktigt bra, och jag vet ju, och Håkan driver på alla klubbar som är med, väldigt committade, så att jag hoppas nu också i Sverige att vi ska kunna ta några kliv till, för redan nere i kontinenten så går de stenhårt, och jag har hört tuffa rapporter från Krakow till veckan, det kommer att bli ett taggat lag som kliver ut mot Färjestad där, det vet jag. Ja, det är där ni har jobbet här med de svenska lagarna, för att det känns nere i Mellaneuropa där, och överhuvudtaget så är det bra tryck i Champions League. Vad är det du tänker för att lyfta svenska delen då? Nej, det är ju på det, du har helt rätt i det. Det är klart att ju starkare liga, och SHL är ju så etablerad, det är klart att när vi kommer till Polen med Färjestad och Sparta Prag där, då är ju det största som är hockeymässigt som händer i det landet. Så är det inte riktigt i Sverige, men sakta men säkert så tar vi positioner, och Håkan med sitt Färjestad och andra lag i Champions Hockey League visar ju också lite grann vad de vill. Åker ner till Europa här då till helgen här. Polen, Tjeckien är det som gäller här fredag söndag. Ja, och det är som Kulon säger, att det blir oerhört spännande. Det är en helt ny företeelse att åka till Polen och spela i Krakow. Så det blir ju dubbelbottnat givetvis att se den staden, men framförallt att uppleva den atmosfären som målas upp där nere, och i den stora jättefina arenan, och har en målsättning kanske att få någonstans mellan 12 och 14 tusen på läktaren. Det är ju alltså magiskt då, va? Så att och man hoppas ju som Kulon säger att det smittar lite grann också, för vi vill ju gå all in så att säga och spela otroligt bra hockey i den internationella perspektivet för klubbarna, och det tycker jag är fantastiskt på bortaplan, och sen kommer vi hem också, ska vi ju spela den 4 och den 10 september mot de här lagarna i returen, och jag hoppas verkligen att folk kan tycka att det är väldigt kul att komma till Löfbergs Arena och se de här spela, men inte minst se oss själva spela i internationell turnering. Innan ni spelar den så spelar ni en match i Stenungsund mot Frölunda då, igen som ni gjorde förra året, och Glimt kommer att öppna kanalen då, både Zappa, Kommun Digital och Telia, och visar den matchen med start 18.30 där vi ska känna lite närmare på laget. Den 31, alltså en onsdag. Hur ser du på den matchen? Nej, jag tycker det är fantastiskt bra att spela mot just Frölunda, för Frölunda har ett oerhört tempo i sig. De spelar väldigt aggressivt och så, och det tycker jag är jättebra. Sen att man kan fråga sig, möter de två gånger både här och där, men det tycker jag, det är för oss är det helt fantastiskt. Jag hoppas att Frölunda tycker likadant. Hur ser den här matchen här?
tempot var ju högre igår, och det var ju Frölunda lite grann som kanske stod för med sin hockey, att det blev tuffare och tränare och bättre fart. Ja, det är ju som Håkan säger, det måste ju vara guld att komma ut mot svenska mästarna, och Frölunda har ju det där i sig. De har ju jobbat målmyndighetet med sitt spel och påminner väldigt mycket om det internationella, det är med fart och fläkt, och de kan också göra det med kontroll, så jag tycker ändå Frölunda var riktigt duktiga igår, och Färjestad stod upp jättebra, så att det ser kul ut, och likadant när nu Färjestad kliver ut i Europa, så är det ju lite mer öppnare, det är lite mer fart och fläkt, och det är ju det som jag tror publiken också vill se i slutändan, så att som Håkan säger här, det kommer att bli två bra matcher och förhoppningsvis ett Färjestad som går långt i Champions Hockey League, så att man får se fler utländska lag i arenan. Dels Stenungsund, det är ju första gången Tim Stapleton kommer att vara på svensk is. Det är ju ingen här som vet så mycket om honom. Berätta lite om honom. Ja, för det första så är det svensk is, yes, det är helt rätt. Men han har ju spelat på stor rink åtskilliga gånger, så att han har ju en bra känsla för Europa, så att säga. Nej, det är ju en liten spelare, 1,73. Han är ju ganska speedy, ganska smart, har bra skott. Så att, nej, men det ska bli jättespännande och intressant. Påminner ju om lite om Ryan Lash som var i Frölunda och har liksom den kvaliteten också. Så får han bara en bra start i anpassningen, så vi är hoppfulla. Stenungsund-matchen alltså öppen i glimt över på våran väg här, och sen då så är det ju European Trophy eller Champions League, och lägger så att det blir två matcher ganska tätt, två matcher hemma, två matcher borta, nu sen två matcher hemma. Ja, det är klart att vi försöker få till roadtrips för laget, och jag vet ju det, både Leif och Håkan tycker ju det är kanon att komma ut med laget på en, man får umgås lite, man får bo ihop och spela två tuffa matcher, och det svetsar ihop, så att även om Färjestad tar det stenhårt nu i Champions Hockey League, så kliver man in i SHL sen med tuffa tävlingsmatcher, och så är det för alla lag, och det är därför som jag tror på den här produkten, och jag är helt övertygad om att vi behöver Europa som ett komplement till vår stora liga. Jag känner då Håkan, 5-6 veckor till SHL start, tankar så där. Nej, jag tror inte man ska vara så känna eller tänka så mycket, utan man ska bara göra ett fantastiskt hårt bra jobb, alltså ända från ledarna och ända ner till sista man i laget. Förberedelsen är ju sådana att man måste vara på tårna. Man måste se till att man har fullständig respekt för allt som rör sig när det gäller träning och gäller motståndarna, och säga att vi är ju ett läge där vi faktiskt inte kan stoltsera med att vi är ett av de bästa lagarna som har varit de senaste åren. Så vi har mycket att jobba med, och därför måste vi vara oerhört ödmjuka i det vi gör. Och jag tycker att sommaren har sett väldigt bra ut. Jag tycker det börjar med två matcher. Det finns gott gry i många spelare. Så att, men som sagt, att kanske inte fundera för mycket, utan köra hårt. Och köra så nära 100% hela tiden. Stort lycka till och tack så mycket, grabbar. Tack så mycket. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Och Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott.